Hejsan, Hedlund här. Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Hedlund Retro. Och tack så mycket för ditt stöd. Är det jag brukar säga i de här videosarna. Hedlund Retro är ju en medlemsexklusiv serie för den här YouTube-kanalen. Är du medlem på mediumnivån uppåt och stöttar mitt dravel så får du ju tillgång till den här serien där du får följa med när jag gräver mig djupare ner i retroträsket. Men det här avsnittet är tvådelat och första delen är tillgänglig för alla. Av den enkla anledningen att jag vill tacka en person offentligt som hjälpte mig enormt mycket när en maskin gick sönder. Det var inte kul. Vill du veta mer om medlemskapet och så finns det en länk i beskrivningen. Finns det någon knapp här nedanför också på YouTube. Därish. Om du följer mig i sociala medier, framförallt på Instagram, så såg du kanske för några veckor sedan att jag la upp att min retro USB AVS, alltså min FPGA-baserade Nintendo. Alltså det är en klonkonsol helt enkelt med HDMI-utgång och den är helt fantastisk. Men summa summarum, jag skulle koppla in den och popsade, så pajade den. En USB-kontakt i bak, den som ger maskinen ström, bara lossnade. Och efter lite googlande så insåg jag att det här var ett känt problem på den modellen. Jag köpte den här begagnad, den är från 2015. Och det är ett problem som har rättats till på de här maskinerna nu, men inte på min. Och jag insåg ännu snabbare att det här är ingenting jag klarar av att fixa själv. Och jag blev så fruktansvärt ledsen. För jag hade knappt hunnit spela på maskinen. Och precis fått den i princip. Och så bara pajar den. Så jag var en riktig downer. Så jag gjorde det ingen normal människa gör. Filmade och bara la upp det på Instagram och sa: är det någon som vet vad man kan göra? Och som du ser på bilderna, det är... Nej, det såg ju inte lovande ut. För jag kan inte löda. Och jag kan absolut inte löda på kretskort. Och när det har ström involverat. Det var så här: nej men jag klarar inte det här. Och det var precis den feedbacken jag fick till mångt och mycket. I sociala medier också. Det här kan du inte bara, det är inte bara löda dit. Utan här måste man se till att det blir rätt. Och bababababa. Och jag bara: åh! Men då hade jag sån tur att Victor från Fixon, ett svenskt företag baserat i Göteborg, som jobbar med att restaurera och laga och så retro tv-spelskonsoler. Victor hörde av sig till mig. Vi hade snackat lite innan och jag hade på skämt sagt: ja, men jag hoppas vi får tillfälle att samarbeta någon gång. Men jag hade ju inte trott att det skulle vara på det här sättet. Och full transparens, Victor skrev och sa: du har gett mig underhållning genom åren. Jag uppskattar det enormt, du ger mina barn underhållning nu. Jag hjälper dig gärna, om du står för frakten så hjälper jag dig helt gratis. Och jag blev så enormt glad. Det är helt... Alltså jag hade ju aldrig trott att det där skulle... Att det skulle lagas. Och bara: ja tack. Ja tack, det jag kan göra tillbaka är att nämna dig i videon. Så det är det jag gör nu. Är du influencer nu? Nej, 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 jag tycker inte om influencer. De ordet influencer. Så känner jag. Influencer. Sluta. Så. Deluxe. Men. Grattis resor. Så jättetack till Victor för det, såklart. Han skickar lite bilder och det är en tandborste med här så att du ska se hur litet allting är. Men det han egentligen gjorde var att rätta till så att liksom trådarna som hade slitits bort när den här gick av hamnade där de skulle och liksom drog dem korrekt, lödde fast. Men så använde han någonting som jag tror heter epoxy också och fäste kontakten så att den inte ska lossna igen. Utan jag ska fortfarande vara försiktig, men den sitter betydligt hårdare. Och vi ska komma till den här maskinen snart, för du ska få se den om en liten stund. Men innan det, så tack Victor, tack Fixon. In och ge dem lite kärlek på Instagram. Och är det så att du behöver hjälp med en gammal konsol som behöver lagas, så kika på det. Du kollar framförallt in bilderna, han har blekt gamla gulnade konsoler. Alltså det är...
I tells ya. Innan del 1 av den här videon är slut så ska jag visa dig maskinen hemma hos mig. Men innan det så tänkte jag visa lite hur jag faktiskt har organiserat om. Eller organiserat upp. Organiserat om upp lite grann här i Hedlund Retrohörnan. Det började med den här gamla byrån som har stått hemma hos mig och min fru och i min familj. Och jag har liksom inte haft... Den har stått undan, bara varit fylld med skit egentligen. Du vet, den typen av byrå. Den tog jag nu, tog hit för att jag insåg att det var tomt här. Jag hade massor med grejer som låg i det här hörnet. Jag behövde få förvaring. Och framförallt, om du tittar på hur jag hade mina spel förut, så gled de gärna in och jag fick liksom ingen överblick på spelen alls. Nu är det ändrat för att jag har rensat ut NES-spel, Famicom, lite Game Boy, N64 och tillbehör. Men det jag verkligen gjorde var att jag började. Jag har inte riktigt bestämt mig hur det kommer att avslutas där. Men jag började göra så här. Bara för att få bättre överblick som sagt. Och det här är mycket lättare. Vad är jag på jakt efter? Här ser jag vad det är för något. De där står naturligtvis på någon slags parkett här. Men då vet jag alla NHL-spel ligger här. Så vidare om inte de är där. Du vet, det känns mycket bättre. Master System här borta. Och jag kommer ju aldrig bli den där typen av samlaren som samlar på allt. Men det jag har vill jag ändå ha någon slags överblick av. Så här är alla SNES-spelen. De amerikanska är här. Och så har jag ju köpt den här också. Jag tyckte att en Master System-kontroll är kanske någonting jag måste ha. Om jag ska spela Master System-spel på den där. Så det skaffade jag. Jag hittade en billigt. De brukar gå för nästan 200-300. Men jag fick den för 90 kronor. Det var ingen som budade på den. Så, och den funkar. Så att det är inga problem med det. Så det här känns jättebra. Att ha det här i ordning gjort. Den med skarpa ögon noterade säkert också det här. Att det är två tennis här uppe. Det här var ju det som jag köpte på Plopsi. Om du såg min och Lins lilla roadtrip till Örebro så köpte jag det här. Den här rommen är trasig. Jag får den inte att fungera. Så spelet fungerar inte. Vilket är jättetråkigt, men så är det ju med så här gamla saker. Fransk utgåva av spelet. Så det gjorde liksom inte sådär jättemycket. Det var tråkigt. Men min kompis Stefan tyckte det var så pass tråkigt att han, när han kom hem till mig här om sistens, hade köpt med sig tennis till NES. Den europeiska versionen, eller då ja, pärlversionen som funkar här, eller så här, som den såg ut här. Så nu har jag tennis. Och det är helt otroligt roligt. Så jag ska göra en video på det. Jag gjorde ju en tennistorsdag här för inte så länge sedan. Med supertennis till Master System. Så snart måste jag spela det här också. Så tack så jättemycket Stefan. Men det ska jag verkligen säga en gång till. För Stefan kom med en hög, eller rättare sagt, han hittade en hög spel hemma som han hade köpt i Japan för länge sedan. Stefan var ju den som köpte bland annat Konami-spelet. Ja, det här Slicka i rumpan spelet som vi testade, det är N64. Han visste att han hade köpt Famicom-spel utan att ha en Famicom. Han hade testat den på hotellet tror jag, men han har ingen Famicom idag. Och hittar dem på vinden nu när han ska flytta. Och det här har jag varit på jakt efter för att jag vill spela Mega Man 3. Jag spelade aldrig Mega Man 3 back in the day. Jag började göra en stream på kanalen från Mega Man Collection. Det var inte en jävel som kollade på så jag gav upp. För att jag prioriterade annat. Men nu har jag då Mega Man eller Rockman 3 på Famicom. Som jag var tvungen att tvätta. Det såg du säkert i en livestream på Instagram för inte så länge sedan. När jag tvättade den där. Vem ljuger jag för? Det var ingen som såg det. Men den funkar. Super Mario 3 är lite wonky. Den fick jag också av Stefan. Inte helt hundra, funkar ibland. Man får vicka lite grann sådär. Men det gör ingenting, den funkar. Jag har den underbart. Yoshi som jag inte kommer ihåg vad det är. Yoshi, det är ett pusselspel. Det här funkar inte. Det lilla jag har provat är inte fantastiskt kul. Men det kan också ha att göra med att jag inte riktigt satt mig in i hur det funkar. En typ av Tetris-klon. Däremot är det andra Yoshi-spelet jag fick, ska vi se vad det tog igen, är roligare. Här har vi det. Nej, det var det inte. Där är det. Yoshi's Cookie. Roligare. Och det funkar. Så det ska jag testa vid något tillfälle och streama. Bara för att det är mysigt. Jag vet inte, om du har någon minne till den här så berätta gärna. Så Yoshi's Cookie, den funkar. De där tre var lite wonky. Den funkade.
Den funkar. Mike Tysons Punch-Out, Famicom-versionen. Som sagt, jag spelade ju inte Punch-Out, det har jag berättat förut. Back in the day. Men det kan ju vara definitivt någonting att bita tänderna i nu. Och ett spel som jag inte visste fanns. Som heter... det ska se om det syns där. Road Fighter. Kom också till NES. Det här är Famicom-versionen. Det som är nice med den här är att det är en Konami-kassett. Så jag vet inte om det framgår, men den är väldigt annorlunda jämfört med Nintendos kassetter i utseendet. Den har liksom de här hårdare kanterna och lite så här, vilket jag tyckte var riktigt nice. Enkelt arkadigt spel, men roligt för vad det är. Så att de, nu har jag utökat min, tack vare Stefan igen, utökat min Famicom-spelsamling. Och det där är ju rent guld. Men det fina med de här, det är också det att jag har köpt en sak som gör att jag kan spela alla de här hemma på ett väldigt smidigt sätt utan att ta hem de här. Det ska jag berätta mer om snart också. Innan vi hoppar hem och tittar på den lagade maskinen som Victor fixade, så ska vi gå över hit till sladdhärvan som avslöjar någonting som mina medlemmar har känt till länge. Jag säger inte mer än så. Så det är så här Hedlund Retro brukar se ut. Det brukar också innebära att jag testar någonting på en maskin. Vad högt det var. Ja, där. Det ska jag inte göra idag. Det ska jag göra i del 2 utav den här videon. Men för att komma till del 2, då måste vi faktiskt hoppa härifrån hela vägen hem till mig. Och vill du se mer av den här maskinen och se vad som finns inuti den där, då är del 2 tillgänglig för dig som är mediummedlem eller högre på min kanal. Läs mer under medlemsknappen, och då kanske du också, om du ser det avsnittet, får se mer om den där maskinen där nere, den där i mitten mellan Sega och Nintendo. Ja, precis, ja. Du, tack så jättemycket för att du kollade. Tack igen till Fixon, och som sagt, mer Hedlund Retro finns på kanalen. Ha en fortsatt underbar dag.